Jag heter Rotinda och ni ska följa med mig på experiment. Vi kommer skapa ett batteri av citroner. Citroner! Material som vi behöver är 4 citroner. Och sen behöver vi en liten lampa, järnspikar, kopp, kablar. Första steget är att vi ska bygga till citronerna. Andra steget är att rulla koppkabeln runt järnspiken. Nu kommer vi att koppla kabeln med kopparkabeln och en vit järnspik. Sista steget är att koppla sladdarna med lampan.